Gentlemen, we're running out of time, so we got to get on to climate change, please. You both have very different... Upprepar Joe Biden samma tabbe som George H.W. Bush gjorde under en debatt 1992. Nattens presidentdebatt drog ut på tiden och när moderatorn Kristen Welker uppmärksammade det tar Joe Biden upp klockan och kollar. Något som direkt kopplas till George H.W. Bush presidentdebatt mot Bill Clinton. När Bush 1992 kollade tiden under publikens utfrågning fick han mycket kritik för att vara arrogant och ointresserad. Om det här påverkar Bidens väljares stöd är oklart. Trumps supportrar menade genast att Biden kollade om det var läggdags eller tid att ta sin medicin. Men många anser att Joe Bidens handling var för att verkligen säkerställa sig om att debatten var inne i sitt slutskeende eller inte.